Idag är vi hos Sireno Scientific tillsammans med VD Sten Sörensen och klinisk forskningschef Karin Wåhlander. Sten, för de som inte känner till er sen tidigare, vad gör ni på Sireno för någonting? Vi utvecklar ett nytt läkemedel för att förebygga blodproppar, världens största dödsorsak. Det finns ett stort behov av bättre läkemedel som är effektiva men inte är förknippade med de blödningsrisker som dagens terapier har. Det som är extra spännande med Sereno är ju att vi har hittat en känd substans som finns ute i klinik sedan 40 år tillbaka. Och därför har vi ju relativt kort tid till marknad och lägre risker i vårt utvecklingsarbete än med helt nya koncept. Vi träffades ju för lite drygt ett halvår sedan. Vad har hänt sedan dess egentligen? Vi avslutade ju vår kapitalisering med att sätta bolaget på börsen och vi drog in 30 miljoner kronor till verksamheten. Det mest spännande som har hänt sen dess är att det har publicerat en viktig studie för oss med positiva resultat. Och det är viktigt för vår läkemedelsutveckling framåt. Som Sten sa så släpptes det studieresultat som är positiva för er läkemedelskandidat CS-1. Kan du inte berätta om resultatet? Ja, studien publicerades i Journal of Thrombosis and Hemostasis. Och det var en studie i en mus. Och där hade man förbehandlat med den aktiva substansen utav vårt läkemedel CS-1. Och det visade att genom att förbehandla så såg man en profylaktisk effekt på blodproppsstorlek som det då blev mindre. Och man såg ingen ökad blödningsbenägenhet, vilket är fantastiska resultat för oss. Det är helt i linje med vår hypotes. Den här studien genomfördes ju på möss. Varför är resultat från en studie på mus är relevant när produkten tillför människor? Ja, det är en väldigt bra fråga. Jag har 18 års erfarenhet av läkemedelsutveckling och merparten av det har jag hållit på med trombos och hemostasutveckling. Och där har jag lärt mig att resultat från djur korrelerar väl till resultat i människa. Och därför så är vi väldigt optimistiska att det även ska ske denna gång. Men sista stenen förutom den här studien, vad händer med ert reformuleringsarbete egentligen? Ja det går bra. Vi tycker att vi är on track och vi har ett antal formuleringar som vi kommer att ta in och testa i en klinisk studie i människa i början på nästa år men det vill jag tacka för att du fick komma hit och lycka till nu framöver. Ja, tack.